hästen för svensk transport. Det betyder jättemycket, men nu ska jag ha Bingolotto, men de har inte lyckats få med travet där. Det tycker jag är konstigt. Men det får du ändra på. Ja, jag tycker det är konstigt. Jag borde ju ta en skog på Irak nästan. Ja, vi får se hur det blir med det. Nu kollar vi på Nicky Flack så kanske det blir en segerintervju. Det gör vi. Ja, det ser vi fram emot såklart. Nicky Flack alltså tillsammans med Johan Untersteiner och Svartkusk i det andra startledet. Detta lopp, Tångestuppets första avdelning, lång distans, 2,5 varv, lite drygt och starten alldeles strax. Du kommer ju, inleder bra, Nicky Flack nummer 11 mitt i klungan, felfri så här långt, inte bara kommer den att fyra Ferrari River som inleder bra, det gör också en publikmärke PD. Som brukar sin häst, just att jaga täten i delägget med fyra Ferrari River är främst. Och sjukvård med PD som trea på innerspår. Ja, Marcus, en lyckosam inledning för fyra Ferrari River så långt. Ja, det här har vi gått enligt analysen om man säger. Hästen är smanbud och det avgjordes efter 100 meter. Thomas Ubi valde också gå ner invändigt istället för att sätta tempot. Så det får inte gå för fort när det handlar om 2640 meter. 500 meter har passerats på 10,5 till Firewire och annat först i andra spår, 5 i Sibistan, andra ytter, sedan 10 Laskaris. Men det är trea i andra spår och fyra utvändigt andra, så har vi 11 Nicky Flack. Hur tycker du att inledningen har varit för favoriten? Ja, men den har ju blivit bra. Det är ju där han hamnar som bäst egentligen på spår 11, så det tror Johan är nöjd. Vi får se om han gör ett drag om det går allt för långsamt till framme nu, för det blir inte så lätt att slå för alla rider om man låter han få bestämma för mycket. Strax till första varvet och då har jag gått i åpen fart en bit, 14,3 den första kilometern för Jorge 4-4 i Rydberg tillsammans med Konrad Loga. Och så börjar man röra på sig då ifrån kön. Kristoffer Eriksson är på gång, nummer 5 sidostart till exempel. Och då kan Laskari och Nicky faktiskt glida fram i andra spår, men då är ju samtidigt Kristoffer Eriksson först utvändigt. Och ja, Marcus, vad ska Johan Untersteiner göra från fjärde utvändigt? Det är ju risk att han får göra mycket grovjobb om han skulle ge sig av kanske i det här skedet. Ja, det kan han inte göra nu när Kristoffer körde fram utvändigt ledaren, utan han får avvakta till sista långsidan och antingen tvingas han gå själv eller så får han rygg på nummer 10 Laskari med min pall. Det får vi se. Skärpning, 14-1500 meter i ganska bra 40. Nu från kön också, nummer 12, Ulysse Kronos, som jag inte har pratat så mycket om, en karismatisk 4-åring hos Colginis. Och då är Johan Untersteiner tvingad att ge sig ut i tredje spår, men nummer 11, Nicky Flack, så fick ut min pall på gång. Ja, med att nummer 10, Laskari, får vi se om det är en bra rygg eller inte. Johan Untersteiner finns i ryggen där med nummer 11, Nicky Flack, så ingen vidare forskning snygg i alla fall på nummer 10, Laskari, 2000 meter, 13,9. Ja, Anders, tycker du att det ser ut för Nicky Flack? Han har lite bekymmersamt av Micke Rogen. Ja, vi passar, står ju inte framåt direkt och nu går ju Firewire på före där i tredje spår, så det blir väldigt långt fram nu för Nicky Flack. Han har ju avslutat bra, men det är en bit kvar. Vi ser ju Thomas Uber i tredje in med 7 Big Mac Peder. Han går ut i andra spår lite grann, men går tillbaka från inredningen på kommer chansa. Tror jag, om man kan få locka där kanske. Ja, för nummer 10, Laskari Galaparola Tvätt, Trust Bombay också in mot upploppet, så är det nummer 4, Ferrari River som leder. Finns det någon som kan utmana? 4 Ferrari River har greppet, Big Mac Peder försöker komma mellan hästen liksom 2 Rokonjo och 11 Nicky Flax, men de räcker inte hela vägen fram utan kommer att Loga vår vinner dagens dubblett, 4 Ferrari River. Ingen lycka för Loget, Ferrari River vinnare. Rätt resonerat från din sida, Marcus. Ja, det här var ju analyserat. Det är inte alltid man analyserar rätt, men det var ganska enkelt att läsa programmet så på förhand. Sen vet man ju inte. Det kan bli, när det handlar om 2-6 framförallt, så kan det vara så att om någon annan kust tar något initiativ tidigt så kan det gå alldeles för fort. Och då är man illa ut om man kör för ledningen. Men nu när Thomas Uber valde att gå ner invändigt i första kurvan så fanns det inte så mycket mer för de andra vägarna. Och då blev det så att han fick bestämma till 14 och man vet. Ingen lycka i loppet för...